Barnolycksfall, viktiga ord. Olycksfall, ett olycksfall är en oförutsedd händelse eller incident som orsakar skada eller skador på ett barn. Barnsäkerhet, barnsäkerhet handlar om att vidta förebyggande åtgärder för att minimera riskerna för olycksfall och skador som kan drabba barn. Första hjälpen Första hjälpen är den initiala vård som ges till en skadad person innan professionell medicinsk hjälp kan nå fram. Det är viktigt att känna till grundläggande första hjälpen-metoder för att kunna hjälpa ett skadat barn. Medvetslöshet. Medvetslöshet innebär att en person är medvetslös och inte reagerar på yttre stimuli. Det kan vara en allvarlig indikation på att barnet har drabbats av en allvarlig skada. Blödning. Blödning är utflödet av blod från ett sår eller en skada. Det är viktigt att kunna hantera blödningar korrekt för att undvika ytterligare skador. Brännskada. En brännskada uppstår när huden eller vävnaden i kroppen skadas på grund av exponering för värme, kemikalier eller elektricitet. Det är viktigt att veta hur man behandlar brännskador för att lindra smärta och främja läkning. Förgiftning, förgiftning inträffar när ett barn intar eller kommer i kontakt med farliga ämnen eller substanser som kan skada deras kropp. Det är viktigt att vara medveten om de vanliga förgiftningsriskerna och veta hur man agerar vid en förgiftning. Fallolycka, en fallolycka är när ett barn ramlar från en högre höjd och skadar sig. Fallolyckor är vanliga bland barn och det är viktigt att veta hur man förebygger och hanterar sådana situationer. Hjärtlumräddning. lungräddning Hjärt är en nödåtgärd som utförs när en person inte andas normalt eller hjärtat har slutat slå. Att kunna utföra HLR korrekt kan vara livräddande i en nödsituation. Ambulans en ambulans är ett fordon som används för att transportera skadade eller sjuka personer till sjukhuset. Att kunna ringa efter en ambulans och ge korrekt information är viktigt för att säkerställa snabb och effektiv medicinsk hjälp vid behov.